Xtreme E Race 1 av säsongen 2022 tillsammans med Rosberg X Racing. I den här vloggen så kommer ni få haka på med lite behind the scenes filmer ifrån då racet som kördes i februari i Neom i Saudiarabien. Det är inte så mycket pratande från min sida och det är för att det var fullt fokus på att göra det bästa som vi kunde av helgen, nämligen att vinna Race 1 av säsong 2022. Under helgerna så måste allt tränas för att det ska gå så snabbt som möjligt. Skulle det vara så till exempel att man får en punka så gör vi däckbyten, tränar på att byta däck så snabbt som möjligt. Det är också så, eftersom vi är två förare per bil, att man har ett förarbyte som ska ske under 45 sekunder. Allt det här gör vi såklart för att det ska bli det bästa någonsin av helgen. Och det här var min första deltävling tillsammans med Rosberg X Racing. Och det kunde inte ha gått bättre. Continental Traction Challenge som ger 5 poäng. Och vinst i mitt första Xtreme E-race. Jag kunde inte vara gladare. Men det var ju inte bara race under den här helgen, utan det var ju även Alla hjärtans dag. Så spännande nog så åkte vi till en restaurang där vi inte hade förväntat oss den underhållning som vi fick. Sen är det när man firar Alla hjärtans dag. Vi har även en kille i teamet, Johannes, som ansvarar för logistik och även är mekaniker i teamet. Han tycker att det är lite pinsamt att vara uppmärksammad, så jag fejkade att han fyllde år. Så han fick ett litet födelsedagsfirande här i Saudiarabien. Och dagen efter racet så hade vi lite tid att åka på sightseeing i Neom och Tabuk. Det blir lite senare flight hem idag, så nu ska vi besöka ett slott här i Tabuk. Och jag såg framför mig typ Taj Mahal. Men jag tror inte riktigt att det är Taj Mahal vi ska få se. Nu är ju till och med den här ingången för liten för mig. Så att det är ganska små rum de har här. Det här gör man dagen efter man har vunnit med sitt team. Kommer man att titta på slott i Tabuk. Och sightseeing följdes av en ganska lång resa hem, framförallt lång väntetid. Vi körde, man skriver på lappar och så ska man då förklara med andra ord en känd person. Efter det så ska man sen göra som charader för en känd person och sen ska man säga ett ord för en känd person. Something missing? Jag är också en person som kan bli lätt hangry. Och vi satt och väntade på maten, det var sent. Alla fick sin mat, förutom jag.